också med kuppmatören med banan upp under några år med nästan bara kamerbilar. Men den här var en uppsättning och den engelska ersänkta. Ja, det finns ordentligt väntare i den maskinen också. Björn har byggt den där för att åka lite historiskt bantävling. Så den är, de har igång ett par år sedan. Han håller på att förbättra.